Hej, varmt välkomna till en kvantastrologisk rapport med mig, Eva Kristoffersson, och vår firma Soul Warrior Energy. Själens krigare som jag har med min tvilling själ och tvillingflamma Lisa Aurelius. Den här gången kommer det handla om perioden mellan fullmånen i Väduren och nymånen i Skorpionen. Och det blir då från 21 oktober, som är dagen jag spelar in det här, till den 3 november. För att nymånen i Skorpionen är den 4 november. Och för den här perioden då, slutet på vågen och början av Skorpionens säsong, så tar jag en runa. Och detta är radio. Resan. Det är runan för vagnen för att färdas i livet. Det är en utveckling som vi alla går igenom. Och det viktiga då är ju resan. Det är inte målet och det är inte att komma fram. I vissa fall är det viktigt att komma fram i tid. Men om ni förstår så är det här som händer som är det viktiga, själva livet här på jorden. Radioresan. Och slå upp det kort i den här boken också och se om den kan tillföra någonting mer till det. Ingår i den första etten. Fihus 1. Och det är då behovet att gå ut i världen och verkligen göra det man vill istället för att säga om bara eller en vacker dag, står det i den här boken. Det kan vara svårt att lämna de välbekanta vägarna. Det är ofta spännande att våga sig in på en okänd och kanske riskfylld stig. Och på något vis tvingas vi ut på den där marken. Och nu när skorpionsäsong kommer så blir det kommer det att bli ännu mer tydligt i våra personliga liv. Ja, när radio dyker upp kan det vara dags för en förändring eller gripa ett tillfälle i akt som kan medföra både ansträngning och osäkerhet. En spännande runa som upplyser oss om att vi kan lägga upp vår egen kurs och bestämma vårt eget öde. Ja, det är just det som vi försöker hålla på med. Sen ska jag ta ett kvanttarotkort. Och detta blir då nummer 16. 80-korten där, drog jag inte den alls nyligen. Nej, kanske var 17. Vi har 16 i alla fall. Den stora arkaden. Och det här handlar då om, och den har jag dragit nyligen, tornet. Det handlar om oväntade händelser och kaos. Och det kan bli chockerande erfarenheter, men i dem så finns det ett löfte om frihet. Vad är det som skakar dig loss? Vad är det som löser dig från det här normala livet som bara rullar på i det här hjärnkontrollsystemet? Skorpionen lovar förändring. Och är det då så vi håller kvar, håller fast saker och ting, så behövs det kanske ett kraftfullt uppvaknande. Och det kan ju vi uppleva som ett kaos. Och vi har ju då en del som händer den här perioden. Givetvis så flyttas ju månen varje dag. Den går ju lite snabbare än de andra. Och jag ska ta och gå igenom hur den rör sig. Vi hade ju då fullmånen i slutet på Väduren, den här så starka fullmånen igår vid Andromeda-galaxen. Och sen går ju passerar månen Oxen
och kommer den 23 på lördag 09.58 in i tvillingarna och passerar då under några timmar plejaderna och norra Norden som aktiverar plejaderna och som aktiverar vart vi är på väg emot. Kommunikation och lärande just nu, men norra Norden kommer ju att gå in i oxen här i 18 januari, södra Norden in i skorpionen 18 januari. Och sen har vi 1,5 år med södra Nordens skorpion, så att den här skorpionsäsongen är liksom en förstadie utav 1,5 år utav skorpionsäsong, om man säger så. För södra Nordens skorpion kommer att lyfta upp mycket utav det som behöver lyftas upp. Sen går månen in i sitt hem kräftan med alla de känslorna som följer med det, och det gör den 25 på måndag på kvällen. Och in i lejonet den 28, där får vi en eldig måne. Och den 30 in i jungfrun, helande, och vår fysiska gestalt. Och sen så kommer vi in i, se vilket vi har sen, kommer ju in i november där, sen. Och då kommer ju månen att gå in i vågen givetvis. Vi kan byta uppslag här. Det finns ju månadsuppslag i den gamla mirakelkalendern och i den nya Astro 22 som Lisa och jag har gett ut med Siljan Småse. De här kan man med fördel kopiera, sätta upp på väggen, så har man den informationen som man behöver. Den andra går månen in tidigt, ja, precis efter middag, går månen in i vågen. Och sen går den in i skorpionen den 4 på samma dag som det är då nymåne i skorpionen 22.14 på kvällen där den 4 november. Och ska vi dela lite kartor också. Kan vi säga att vad som händer här då är att nu den 22 oktober så har vi en spännande kvadratur mellan Mars och Pluto. Och den är ju lite förmildrad av Mars i vågen som vill hitta lösningar med fredliga medel. Men det här är ju en mycket stark skorpionenergi. Både Mars och Pluto styr ju skorpionen. Och allting som inte är rättvist i ditt liv kommer att lyftas upp. Ger det för mycket eller tar du emot för mycket? Är det orättvist som du behöver reagera på, eller är det saker och ting som du kan ställa till rätta och så vidare? En mycket, mycket stark energi från stjärnorna också, med Mars fortfarande vid Arcturus. Och där kommer Mars att vara den 23 när solen går in i skorpionen. Och jag ska ta och dela den och börja utgå från den händelsen här. Det är bara några dagar kvar av vågens säsong. Och den 23 då, på morgonen 06.52 eller 06.51, så går solen in i skorpionen. Om det skiljer en minut så kan det bero på att det ligger liksom mitt emellan också, tidpunkten. Och det är då tid för de djupa vattnen, för död och på nytt födelse, för sanning, för intimitet, för sexualitet, för förverkligande av ditt jag. Men skorpionen har också andra sidor som har mer med att i det här hjärnkontrollsystemet så är skorpionen det tecken som är längst ifrån det här så kallat normala samhället. Som går sin egen väg och som har en direkt kontakt med okända telepatiska förmågor eller känsloförnimmelser eller kunna se i andra världar och så vidare. Kommer ju till en allhelgonahelg som är ett väldigt tunt skikt mellan vår värld och
den drömvärlden. Och egentligen så är det ju då drömvärlden som är den verkliga, för att det här som vi upplever då i det fysiska är ju en illusion. En holografisk individuell spegelvärld. Som ett skådespel som är till för oss att lära oss om våra kontakter med våra odödliga medsjälar. Och att vi själva är var och en gud. Vi är källan som har fördelat sig i olika energiformer här på jorden. Och det börjar mer och mer stå klart för mig att det verkligen är på detta viset. Sen gäller det att passa på att leva då i det här fysiska. För att många av de här sakerna som vi upplever här går ju inte att uppleva någon annanstans. Faktiskt. I de högre dimensionerna så är det ju ljus. Där finns inte mörker och fysisk närhet eller smärta och så vidare. Och moder jord och så vi, allt det här vackra som vi har. Det är ju höst nu också. Och den process som pågår här på jorden är ju så intressant för jordens uppvaknande, för hela Vintergatans framtid. Och stjärnraserna står som på rad för att hjälpa oss och guida oss här. Och där är ju skorpionen då behjälplig. Början av skorpionen finns en opposition till Andromedas konstellation, och i slutet så finns det en opposition till Plejaderna. Och vi har ju Mars fortfarande, när solen går in i skorpionen är Mars vid Arcturus, den magiska elektromagnetiska helande stjärnrasen. Och Mars kommer gå in själv i skorpionen den 30 oktober. Mycket, mycket starkt den här kvadraturen med Pluto som kan rubba vår hemmiljö också under den här tiden här som skorpionssäsongen varar. För där har vi både Pluto och Saturnus i fjärde huset i det här horoskopet för Sverige. När solen går in i skorpionen så är månen vid 28 grader 28 minuter i oxen i kontakt med Plejaderna. Plejaderna ligger kring 0 grader i tvillingarna. Från 29 grader 20 minuter till 0 grader 40 minuter. Det är de sju systrarna, det är våra mödrar som tillsammans med arcturianerna startade den här mänskliga rasen på Hawaii, det kallas nu, för ungefär 200 000 år sedan. Och som är djupt inblandade som mödrar är i att vi ska kunna genomföra den här instigningen, uppstigningen i oss själva till ett högre medvetande nu här på jorden. För att det är det som kan ge en förlösning för situationen i Vintergatan. Och det är den här, det jorden är nyckelplaneten här. Hela Vintergatan, det är därför så många är här, det är därför så det är så stort kosmiskt, galaktiskt intresse av vad vi håller på med här. Och då har vi ju norra Norden här. Under nu en period från, jag ska ta och rita lite här. Här har vi solen och här har vi månen. Och ni ser då att månen aktiverar ju, Plejaden aktiverar norra Norden. Just när solen går in i skorpionen. Så det kommer alltså bli en skorpionssäsong som handlar väldigt mycket om stjärnorna. Som handlar mycket om att vi behöver vakna upp till att vi är mästarenergier. Och att vi har så mycket mer med oss än vad vi har visat än så länge. Och vi är på väg. Och att vi ska lita på oss själva, att vi ska gå den här resan och tro på oss själva och genomföra den. Oavsett den yttre världen, det är ju ändå bara en spegelbild av de rädslor vi har tagit på oss för att transformera ur det här patriarkala systemet som har funnits då framförallt under fiskarnas tidsålder, 2000 år. Och sen hade vi inte funnits så många, kanske 1000, 2000 år till. Nu är det tid för det feminina att ta ledningen och att göra det tillsammans med det gudomligt maskulina. Att vi rena alla de här
förfärliga sakerna som har skett och sker. Men det, hoppet är ju att det är då en spegelvärld så att mörkret finns i oss individuellt. Så att det går till hand om. Och här har vi då en aktivering. Och varje gång månen kommer att passera här norra Norden under den här perioden nu när norra Norden är här vid Plejaderna kommer ju den här energin att aktiveras. Och Plejaderna är omhändertagande, de är mycket medkännande som mödrar är. Och de har en stor, stor känslighet. Nästan för stor för att leva i den här världen. Och norra Norden kommer vara då vad vi kollektivt färdas emot just nu här på jorden. Och kommer att vara kvar här i kontakt med Plejaderna från mitten på oktober till mitten på februari. Och varje gång månen passerar här eller mitt emot i övergången mellan skorpionen och skytten så kommer den här energin att aktiveras ännu mer. För här ligger ju, början på skytten ligger ju södra Norden då. Här har vi den södra Norden. Som än så länge då lyfter upp vad är sant, vad är inte sant, vilka trosystem finns. Och i och med att det har varit så mycket och är så mycket lögner, missledande information så kommer ju när södra Norden går in i skorpionen så tackar vad som händer och nu när solen kommer in i skorpionen. Det kan bli folkliga demonstrationer, det kan bli folkligt uppror på många ställen i världen mot det som sker just nu. Den här kvadraturen mellan Mars och Pluto är inte att leka med. Och vi har ju Uranus också här i oxen som ser till så att situationen på moderjord kommer att förändras. Det kommer en stor förändring och det sker redan då genom vulkanutbrott, jordbävningar, men det sker också framförallt i vårt inre. Och det är ju där allting startar. Och Uranus är då i en kvadratur till Saturnus och den kommer nu att växa för nu går Saturnus framåt igen. Och därför kommer de att mötas igen på julafton. Och där har vi ju då den här kampen mellan Saturnus kontroll, det nuvarande systemet och Saturnus frihet att förändra. Och Saturnus är den starkare. Sen är ju inte Saturnus inte bara det här med kontroll, det är också ansvar för den här genomförandet av vad vi kan göra här i den tredimensionella världen. Och att stiga in i Vattumannens gyllene tidsålder. På alla de sätt som vi bara kan göra det. Men den här kvadraturen kommer att växa sig starkare nu igen. Vi har Chiron inblandad här med Saturnus. Och Saturnus kommer att gå framåt och kommer i en 60-graders aspekt att passera Chiron här under november. Och det kommer då att hjälpa oss i vårt helande utav vår fysiska kropp under den här perioden, skorpionperioden. Vi har Jupiter i femte huset, lek, kreativitet i Vattumannen, också i framåtrörelse nu. Alla utom Neptun så är ju framåtrörelse. Neptunus och Chiron är fortfarande retrograd, ni ser att de är röda här. Neptunus går framåt den 1 december och Chiron i, var det 19? Något, ja, det är i slutet på december. Och då kommer ju också 19 eller någonting sånt. Venus kommer att bli retrograd då. Men än så länge är den framåt. Venus ligger här i skytten. Man rör sig ganska snabbt. Men det handlar om för den här skorpionsäsongen då. Om vårt egen värde och att älska sig själv. Och att hitta din tro, din kärlek, ditt liv. Att förena polariteter. Polariteten mellan då skytten och tvillingarna till exempel. Eller mellan ljus och mörker. Att ljus och mörker hör ihop. Att vi inte delar upp saker och ting i den gamla separationen och dualiteten. Att vi blir ljus- och mörkerarbetare. Och skorpionen är det yttersta mörkerjobbet. Det är dess specialitet långt ner under ytan. Kommer den och så lyfter den upp. Det som behöver lyftas upp
Och att kunna ta emot det med tacksamhet är en skola. Det är liksom när saker och ting händer så, då får man bara andas en period, typ ta hand om sig själv, vara riktigt snäll mot sig själv. Men att efterhand då acceptera det som du får motta i den här spegelvärlden är väldigt viktigt. Att inte gå in i opposition till saker och ting. Vi har Merkurius då, 11 grader i vågen. Har precis vänt och kommer då inte att gå in i skorpionen för en långt senare här. Mars går in i skorpionen den 30 oktober och förstärker då också den skorpionenergin. Och vi ser här, ja, Merkurius går in i skorpionen den 5 november. Ja, precis då när nymånen är ju den 4, så att ungefär när det är nymånen. Och kommer nu att passera tillbaka över sin retrograda period. Den gick ju tillbaka här till 10 grader i vågen. Från Arcturus gick den tillbaka, kommer att passera över arcturianernas område och gå vidare till skorpionen. Och vill nu lyfta upp det undermedvetna, dina skuggor. Och det handlar då så mycket om hjärnans kontroll över kroppen. Att vi får en balans mellan det mentala och övriga delar i energisystemet. Och då behöver det mentala släppa taget, och det där är smärtsamt, det där är svårt. Och just nu är det ju en opposition med Kiron, en mycket stark opposition. Så att du har chansen att hela ditt överjag, allt det här som rusar omkring i hjärnan. Ta den chansen, genomför det du är bäst på. Att vara en mästare från stjärnorna i acceptans, tacksamhet och fred och rättvisa. Ja, det kommer att bli så intressant att se vad som händer här framöver. Mycket, mycket intressant, både på det personliga och det kollektiva planet. Vi har lite mer som händer. Det är inte så många aspekter. Det är den 27 så är det Venus i kvadratur till Neptunus. Och en kvadratur är ju en utmaning, men den här är ju ganska mild. Men det ger ändå ett andligt uppvaknande här kring den allomfattande kärleken och vad det handlar om. Och då behöver ju mörkret vara med. Annars är det ju inte allomfattande. Och har du något triggers eller något med personer och sånt, så titta på dem och se vad speglar det i dig. Vad är det du behöver? Det är bara du som kan känna vad du behöver göra åt det. Ta hand om det i dig. Vi har den 28, då har vi Venus i en sextil till Jupiter. Och sen har vi den 30, slutet på månaden, solen i en kvadratur till Saturnus. Som kommer då att testa din holografiska verklighet. Och våran, alla våran holografiska verklighet. Och sen i början på november så har vi Merkurius i en trigon med Jupiter. Det är en lättflytande aspekt för det mentala och för kommunikation och expansion. Men sen har vi den 2 november, Merkurius börjar få upp farten där, och Merkurius kommer vara väldigt aktiv i november. Då de mentala tankarna Merkurius. Den 2 november så är Merkurius i kvadratur med Pluto. Då tar den över där. Solen har ju passerat den kvadraturen. Mars är där vid när sol, här i början på perioden när solen går in i skorpion, och så är Mars vid Arcturus och i den här kvadraturen till Pluto. Och där kommer ju Merkurius upp sen i början på november. Och sen har vi nymånen då, den 4 november. Jag ska passa på att göra lite reklam också för ett föredrag som jag kommer ha i Göteborg 1 november på Spiritualistiska sällskapet, Karlstadsgatan i Göteborg. Kolla på min hemsida och du kan hitta det på internet, Spiritualistiska sällskapet, SSGGBG
www.kulturhuset.se. Klockan 19 där på kvällen, det är ingen anmälan som behövs och det kostar bara 100 kronor för medlemmar eller 150 kronor för icke-medlemmar. Så att välkommen, men kom i tid om du ska få plats i Göteborg då, föredrag om stjärnorna givetvis. Och en del annat, kvantfysik och tvillingsjälar och så vidare. Sen så har vi ju den här nya boken Kalendern som Lisa och jag har gett ut då med Siljan Småsa som förlag, som finns nu hos bokhandlare runt om i Sverige. Det är hälften av materialet är texter som Lisa har skrivit, nästan alla, om planeterna, om tecknen, om vad som händer här, fullmåne, nymåne och så vidare. Och sen så finns det en kalenderdel med månadsöversikt där man kan kopiera och sätta upp. Och så finns det då kalenderdel med väldigt mycket plats för information. Köp, ge gärna bort, mycket bra födelsedagspresent eller julklapp och så vidare. 248 sidor, fullsmockad med astrologisk information. Astro 2022. Och sen så kan du förstås som vanligt delta. Det var jättemånga som var med igår i meditationen. Jag tror det var 764 stycken. Tack alla ni. Med Ombergs ljusarbetare. Vi var ju nymåne och fullmåne. Och då har vi då vid nymånen i Skorpionen nästa gång. Klockan 21 på kvällen, en halvtimme, du ansluter ditt hjärta. Om du har Facebook så tryck gärna på kommentar så ser vi hur många minst och hur många. Har du inte Facebook eller om du överhuvudtaget inte, ja, eller om du inte vill gå in på Facebook så kan du hitta den här informationen på omma.se under meditationen. Omma.se. Och sen vår hemsida, Soul Warrior Energies hemsida, har information om fullmåne, nymåne, texter och så vidare från Lisa. Under Lisas blogg och mina YouTube-klipp ligger där också. Annars finns ju den här YouTube-kanalen då. Så att stort tack igen att du är här och nu. Så, eller att hålla i hatten för att här kommer det att blåsa framöver. Tack. Om du nu har någon hatt. Jag har faktiskt den. Det var länge sedan jag använde den. Hej då.